Hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt på min kanal och ett helt nytt spel för det första. Idag, ja du, vad ska vi hitta på idag? Ja, kanske ta och bygga ut huset lite grann. Ska vi se. Bygga ut. Först och främst ska vi åka bort till droppen. Vad fan är det? Ja, och för detta är Ark. Feja som undrar. Ja, och här borta ska vi se. Och där har vi mitt hus. Vatten. Ja, det har wow. Det var nog grannen där, ja. Ska vi se. Vad ska jag behöva tillverka? Ja, bygga utan. I. Två på det hållet, kanske. Vad är den då? Nej. Hämta lite material kan vi göra, men först och främst. I alla fall. Så landar vi med den lilla pippifågeln. Så. Så. Och sen flyger kan vi ta oss. Men. Aha. Ja, så var vi givetvis. Belastad. Fan. Vad var den då? Halm. Tak. Där. Så. Så. Hoppar vi av där. Leta upp. Oj, det var falla. Den lägger vi på sjuan. Va? Vad hände där? Vägg.
Lutande trävägg. Är det inte... Det är... Den vi ska ha. Yay. Åh. Ja. Ett serverlag. För er som säger att det laggar. Det var inte den. Där. Halm och fiber. Där. Och jag har spelat rätt mycket off-cam. Fan då. Jaha. Så. Han har 40. Så. 16 och jag skulle ha... 16 är den då? Vatten var det inte. För den var... 21 poäng. Ja. Nu behöver vi gå upp i level för den. Ja, jag väger rätt mycket nu. Halm är det inte. Nu se, hittar jag ju inte den heller. Där. Sen kan vi ta... Ja, det går mycket fortare att ta... fågeln. Nej, man ska hämta material. Och... Det är en svensk server. Helt underbar server faktiskt. Utom att det är lite smålag då och då. Nej. Där kunde... Jo. Så, undrar om man kan bygga en väggskylt i trä. Ja, den kan vi tillverka. Skulle jag ha... En sån, vad heter det? Ja, en slutning. Ange hulltext. Oj. Och sen bam.
batteriet i så fall. Oj, jävla. Och sen ska vi se. Får vi nog hämta lite material igen till väggen. Vägg. Det här var vår trävägg. Ja. Hopp. Vad har jag som väger? Trätak kan jag ju i och för sig. Nej. Då behöver vi... Ja. Och fan vad jag ska göra en, och sen ska han byggas ut två där, ja. Och glöm inte att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera för mig ark. Ja. Där. Ja, det behöver jag. Mer trä. Först får jag nog åka in. Och lämna. Lite. Så. Jag har. Vad var det? Trä. Aldrig fel av påse den den så nu ska, oj vilken skillnad aha ja den nu har Pippi bajsat lite där ja. Så ja. Se här. Vänster. Trävägg. Okej. Den. Ja. Trävägg. Tillverka. Sen. Vad är den då? Där. Halm. Så då. Trävägg. Där. Tillverka. Vad du, vad slött det gick nu. Vad har vi som väger så mycket? Bam.
Oj. Den. Vi kommer bli fram nästa år i den, med denna farten. Och hoppa av då. Tack. Oj. Det var lite fel knapp igen, ja. Så. Trävägg. Nej, sen. Åtta. Så, ja. Trävägg. Aj! Oj. Får se. Var vi har den där. Nu ska vi bara spränga och hämta lite halm. Men här var rätt rensat. Där har vi någon. Vad fick jag på den? Säg att jag fick halv. Nej. Inte tillräckligt. Då tar vi den där. Tillverka den. Så. Ja, vi kommer ingenstans här nu. Och så får man slänga ut dem. Så kanske vi. Wait. Och där lägger vi. Han ligger faktiskt vid trävägg. Halm. Nu. Stäng ut den. Och sen tar vi den. Så ska vi nog ha 20. Om inte jag minns helt galet fel. Nej. 18. Aj. Ja, det var fel knapp igen. Och sen släng ut den. Ja, och sen kan vi tillverka den.
Så. Nu går det lite fortare när man springer med. Och sen har vi den på 7. Sätter vi ut den. Ska bara ha väg där. Så. Men nu är det så att tiden rinner ut här, så glöm nu inte kommentera, prenumerera och gilla detta klipp för mer ARK. Ha det. Så ses vi i nästa video. Hej!